Carina, tjenis. Jag har en surprise som inte du vet något om. Min syster är ju flygvärdinna, så hon har liksom inte alltid så mycket tid att ta hand om sig själv. Du vet, det är mycket jetlag och allt sånt där. Så jag tänkte, jag köper lite små grejer som hon kan få bara få liksom känna. Fan, har du tänkt på mig? Oj, har du tänkt på mig så här? Så det här är en present. Tänkte du kunna ha när du går omkring här. Sätt dig ner så du inte kan se in här. Åh, lyx. Jo, det var bra. Maria köper ofta någonting till mig. Titta här vad jag har, titta här. Kommer även i rosa. Ja. Okej. Sen är det kanske inte alltid att jag tycker om allt jag får. Men det är härligt att bli lite bortskämd.